Som ni ser här på korven här så finns det vissa små luftbubblor. Det här kommer själva naturtarmen ta hand om själv till dagen efter eller när ni steker. Och det är ingenting man behöver vara orolig för eller rädd för. Men när det är så här lite, om man säger så. Om det skulle vara ett jättestort mellanrum och en världens luftbubbla, då får man kanske bara trycka ner smeten mot bubblan och se till att den hamnar på toppen av korven. Så tar man sig en liten kniv på det viset och bara gör ett litet, litet hål. Och då kommer luften också försvinna och korven kommer behålla sin form. Man kan göra knyten, och nu har jag vridit det till som man vill, om man vill ha 5 korvar. Men man kan också hålla sig då till den här 3-korvsvarianten som vi brukar göra enkelt. Öglan, och det är samma rörelse i varje moment utav korven, så att man bara repeterar. Korset efter öglan. Till en ny ögla. Blir det en liten sån här bit när man har gjort den öglan, så är det bara att snurra upp den. Jämna till den lite lätt så. Så är det bara att fortsätta. Så, där är öglan igen. Från öglan går man till korset. Nyper. Drar upp den långa biten in genom en av korvarna. Upp till en ögla igen. Snurrar. Till en ögla. Tillbaks till korset. Samma rörelse om och om igen. Och när man har hittat så att säga grundrörelsen, så är det bara att komma ihåg den och göra den om och om igen. Och till slut så har man en herrans massa. Och vill man göra 5 korvar, så har du då den här 3:an. Då drar du bara ner den här korven, den långa delen som vi egentligen matar igenom. Nyper till här nere. Snurrar igenom, runt, upp. Och så snurrar man den här uppe. Och då har du fått 5 korvar. Hantering av korvarna sen när man har gjort så här. Om man vill frysa in och allting sånt. Man behöver inte vara rädd. Det är bara skära emellan. Korvarna sticker inte iväg. De flyr inte på något sätt. Utan då kan man frysa in dem i packet av 5. Eller 3-pack. Eller om man vill äta korvar idag, så kan man göra dem i en pack. Ja, det var så man lär sig göra korv.